Varmt välkomna till andakt här i Brännkyrka kyrka. Vi har mötts några stycken ifrån Älvsjökyrkan och från Brännkyrka församling, och det är en glädje. Den här söndagen avslutar den böneveckan för ekumenisk kristen enhet. Och vanligtvis brukar församlingarna här mötas till en stor och välbesökt gudstjänst. I år blir det ju, som med mycket annat, lite annorlunda. Men vi hoppas att vi som är här tillsammans med er som lyssnar och ser ska känna både enhet och gemenskap över de avstånd som vi nu får förhålla oss till. Så varmt välkommen till andakt den här söndagen som är den tredje efter 13 dagen med temat Jesus skapar tro. Så här lyder dagens evangelium som är hämtad ur Matteusevangeliets 8:e kapitel, verserna 5-13. När Jesus gick in i Kafarnaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamad där hemma och har svåra plågor. Jesus sa: Ska då jag komma och bota honom? Officeren svarade: Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene gå så går han, och till den andra kom så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad och sa till dem som följde honom: sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster
och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sa Jesus, gå, du trodde och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Amen. Temat för den här gudstjänsten är Jesus skapar tro. Och jag har predikat över det här temat, tror jag, i alla fall nästan varje gång som vi har haft ekumenisk gudstjänst med Brännkyrka. Ofta så är det den samariska kvinnan, och jag tänkte att ja, men den här årgången så slipper man ju det. Så då kom den här texten på det här temat, Jesus skapar tro. Det som slog mig den här gången, det är just det unika med att Jesus skapar tro. Det blev någonting som jag fastnade för, fast jag har hört det så många gånger. En av de vanligaste frågorna som jag får som pastor är hur ska jag göra för att tro? Eller min tro räcker inte till. Eller vad är det för villkor? Eller vad är det jag behöver liksom tänka eller liksom be? Eller finns det något sätt som gör att jag är tillräckligt troende? Och ibland så får jag också frågan, Ulf, varför tror du? Och då är mitt svar, och det slog mig, att jag har nog aldrig tänkt på det, teolog som jag också är, att jag vet inte. Jag vet faktiskt inte varför jag tror. Därför det är inte jag själv som har uppbådat den tron, utan Jesus har skapat den tron. Och det blev ganska tydligt också, för jag började fundera på när ställer Jesus någonsin frågan varför?
Det är en av de vanligaste frågorna som man måste ställa i mitt yrke, i mitt kall. Varför? Varför gör vi så här? Varför ser motiven ut så här? Varför går vi den här vägen och inte den? Men Jesus ställer faktiskt aldrig frågan varför. Det får ni pröva mig på, men jag kunde faktiskt inte komma på det. Och det blir så tydligt att sådana här situationer när människor, eller jag tänker så här, kanske är det just för att Jesus aldrig ställer frågan varför som människor som annars aldrig vågar gå fram till någon kommer just till Jesus. Jag tänker just på den samariska kvinnan. Hon som i den här kulturen inte bara tillhör ett folk som är föraktat, utan också har en moralisk livsstil som inte går hem någonstans. Men ändå går hon fram till Jesus och han frågar inte varför. Varför har du så många män? Varför har du levt som du levt? Samma sak på korset, ni vet rövaren som i det där sista ögonblicket ändrar sig. Och ångrar sig. Då Jesus skulle i det här fallet börja kunna ställa hur många varför-frågor som helst. Jag hade ställt hur många varför-frågor som helst. Men han gör inte det. Samma sak med den här officeren. Det här är en väldigt speciell text. När vi tänker efter, om vi sätter den i modern tid. Så skulle man kunna säga, om man vill verkligen dra ut det. Så skulle man kunna säga att det är en nazistisk officer som kommer till en jude och ber om hjälp. Det är en oerhört kontroversiell text. Sen visade det sig dessutom då att den här romerska soldaten eller officeren är oerhört god. Och det finns ju något i den här texten som man skulle vilja att Jesus säger, men du, varför? Varför dödar du folk? Varför ockuperar du och förföljer mitt folk? Men det är inte det Jesus frågar. För Jesus frågar aldrig varför. Och därför vågar den här officeren ta sig fram till honom. Med ett väldigt sårbart behov. Jag tänker så här att vi sätter gränser genom livet och i vår vardag. Mellan det som är möjligt och det som är omöjligt. Vad som är tänkbart eller inte. Och vi gör det på något slags rationellt sätt, tänker vi i alla fall. Samtidigt har jag aldrig i mitt liv mött en människa som är helt konsekvent med sina gränser. Och i någon mening så ska jag nog säga att det är vår räddning. Men tvärtom så kan ju våra gränsdragningar och föreställningar som vi tänker är rationella vara ytterst godtyckliga och tillfälliga. Vi sätter gränser för vad som är otänkbart eller inte och vi gör ju det egentligen om vi tänker efter att det handlar snarare om vår kontroll. Att vi har ett behov att vissa saker måste fungera, annars så fungerar inte vår vardag eller verklighet. Men gränser kan också, när vi sätter dem alldeles för hårt och bestämt, snarare vara ett uttryck för just kontroll, att tygla ett inre kaos. Det finns ibland, paradoxalt nog, en otrygghet som kommuniceras genom att man sätter starka gränser. Kanske ibland för överlevnad, kanske ibland för att klara sig genom en kris. Då behöver man sätta extra stora gränser. Men det är viktigt också att komma ihåg att de bara är tillfälliga. Annars så kan vi bli låsta i våra gränser. De flesta jag möter i själavård och terapi utmanas i sina gränser helt plötsligt. Och samtidigt så måste de sätta dem. Men gränser är förhandlingsbara. Och det som ofta händer när man går i själavård eller terapi eller ja, vad det nu är. Så är det att man måste gå till en plats. Eller möta någonting hos sig själv som man aldrig tidigare har mött. Och ofta vid den punkten
så kommer man inte fram till den här frågan, varför blev det så här? Utan vid någon punkt i det här, vid det skedet, så är det någonting annat som kommer till mig. En insikt. Det är någon annan som skapar läkedom. Någon annan som skapar tro. Jag tycker det är lite anmärkningsvärt att officeren idag inte kommer med en dotter. Inte kommer med en vän. Inte kommer med någon nära anhörig. Utan det mest anmärkningsvärda i den här texten, förutom allt annat som är anmärkningsvärt i den här texten, det är att han kommer med en slav. Varför kommer man med en slav? Och det förklaras aldrig. Och Jesus ställer ju inte frågan där heller, varför kommer du med en slav? Utan Jesus säger, du har tro. Och det är någonting väldigt spännande tycker jag med den här officeren. Jag tycker det är spännande på flera ställen i den här i evangelierna. Att de som kommer med den här tron kommer med något väldigt litet. Eller till och med lite naivt. Ni vet kvinnan med blödningar som har nästan en sån här som vi skulle kalla vidskeplig tro. Att bara hon får ta i tofsen på hans mantel så blir hon frisk. Alltså det är så irrationellt så det bara stänker om det. Och så har vi synagogföreståndaren då. Ni vet i samma den där texten också. Som ju är intellektuell, som har läst hela lagen och allt detta. Och så ser han hur Jesus ägnar tid åt den här kvinnan med blödningar. Och det är ju för honom helt intellektuellt oredbart att göra på det här sättet. Men det synagogföreståndaren inte förstår förrän efteråt, det är att trots att hans dotter ligger hemma och är döende och de har bråttom, så stannar han kvar och ser detta, men han stannar kvar, han går inte därifrån. Och det räcker för att dottern ska bli frisk. Så evangelium kanske i den här, från de här texterna handlar till dig som brottas med varför du inte tror eller hur du ska göra för att tro. Då är inte detta en varför-fråga, utan just att börja fundera kring, eller snarare överlåta sig till att det här ligger inte i dina eller mina händer, utan Jesus skapar tro på platser i oss, på platser som vi möter och möten dit vi aldrig kanske tidigare hade tänkt att vi skulle gå. Jesus skapar tro. Amen.
Gud, hjälp oss leva i en värld som vi varken kan behärska eller kontrollera. Hjälp oss leva med tillit och öppenhet, trots oro för morgondagen och framtiden. Hjälp oss leva i kärlek och barmhärtighet, trots allt som gör ont och är ont, både i vår värld och våra egna liv. Hjälp oss leva i medkänsla med allt levande och varandra. Hjälp oss leva i tillit till dig som bär universum och är nära oss alla. Tack att du skapar tro i oss. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Genom dagar och år, genom smärta och sår, finns en Gud som är trofast mot mig.
Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig fred och frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.